Införande av uppgifter om stöd som ges inom småbarnspedagogiken i Vardå. Webbinariets innehåll 1. Vilka uppgifter om stöd som ges inom småbarnspedagogiken förs in i Vardå? Uppgifter som förs in i Vardå: fastställande av barnets ålder, tidtabellen för införandet av uppgifterna om stödet. Och 2. Vem för in uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken? Ansvaret för införandet av uppgifterna om stödet. Användarrättigheter för uppgifterna om stödet. Administrationen av användare av uppgifterna om stödet. Och 3. Hur förs uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken in i Vardå? Olika sätt att föra in uppgifterna om stödet. 1. Vilka uppgifter om stöd som ges inom småbarnspedagogiken förs in i Vardå? Uppgifter som förs in i Vardå. Kommuner och samkommuner för in på statistikföringsdagen giltiga förvaltningsbeslut om stödtjänster inom allmänt stöd, intensifierat stöd och särskilt stöd enligt åldersgrupp i Vardå. Ett förvaltningsbeslut om stödtjänster för barnet i enlighet med paragraf 15c i lagen om småbarnspedagogik ska fattas i det fall som man inte fattar beslutet i samband med ett beslut om intensifierat eller särskilt stöd. Om kommunen eller samkommunen inte på statistikföringsdagen har några giltiga förvaltningsbeslut ska småbarnspedagogikaktören föra in denna uppgift i Vardå. Vid överföring med systemintegration för kommunen eller samkommunen in 0 i punkterna form av stöd och åldersgrupp. Om kommunen eller samkommunen för in uppgifter om stöd som ges inom småbarnspedagogiken i användargränssnittet för aktören in 0 på alla ställen. Uppgifterna förs in separat för kommunen och privata serviceproducenter som är verksamma i kommunen. I uppgifterna om stöd som ges barn inom kommunal småbarnspedagogik ingår förvaltningsbeslut för de barn som deltar i småbarnspedagogik som ordnas av en kommun eller samkommun. JM01. I uppgifterna om stöd som ges barn inom privat småbarnspedagogik ingår förvaltningsbeslut för de barn som deltar i småbarnspedagogik som ordnas som köptjänst JM02 med servicesedel JM03 med stöd för privatvård JM04 eller utan stöd för privatvård JM05. Fastställande av barnets ålder. Förvaltningsbesluten förs in enligt åldersgrupp. Barnets ålder fastställs enligt åldern på statistikföringsdagen den 31 december. Även vid datainsamlingen på statistikföringsdagen den 31 maj 2024 fastställs barnets ålder enligt situationen den 31 december. Exempel 1. Åldern för ett barn som föds år 2021 statistikförs år 2024 både den 31 maj 2024 och den 31 december 2024 som 3 år. Exempel 2. Barnet fyller 3 år under 2024. Ett beslut om stöd från och med den 1 mars 2024 fattas för barnet. Stödbeslutet är giltigt den 31 maj 2024 och uppgifterna om stödet förs in i Vardå den 31 maj 2024. Barnets åldersstatistik förs som 3 år eftersom åldern fastställs enligt situationen den 31 december 2024. Exempel 3. Barnet fyller 5 år under
2025. Ett beslut om stöd från och med den 31 maj 2025 fattas för barnet. Stödbeslutet är giltigt den 31 december 2025 och uppgifterna om stödet förs in i Varda på statistikföringsdagen den 31 december 2025. Barnets ålder statistikförs som 5 år eftersom åldern fastställs enligt situationen den 31 december 2025. Tidtabellen för införandet av uppgifterna om stöd. År 2024 är antalet statistikföringsdagar 2. Den 31 maj och den 31 december. Från och med år 2025 finns det endast en statistikföringsdag, den 31 december. Så för år 2024, antalet förvaltningsbeslut enligt situationen den 31 maj 2024 ska föras in i Varda senast den 30 juni 2024. Uppgifterna kan föras in från och med den 1 maj 2024. Antalet förvaltningsbeslut enligt situationen den 31 december 2024 ska föras in i Varda senast den 31 januari 2025. Uppgifterna kan föras in från och med den 1 december 2024. Och från och med år 2025 så antalet förvaltningsbeslut enligt situationen den 31 december ska föras in i Varda senast den 31 januari. Uppgifterna kan föras in från och med den 1 december. Vem för in uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken? Ansvaret för införandet av uppgifterna om stöd. Kommunerna och samkommunerna rapporterar separat antalet förvaltningsbeslut för kommunala och privata producenter av småbarnspedagogiktjänster som är giltiga på statistikföringsdagen. Privata serviceproducenter för alltså inte in uppgifter om stöd i Varda. Kommunen eller samkommunen som fattar förvaltningsbesluten för även in uppgifter om beslutet i Varda. Och beslutet fattas av den kommun som ansvarar för anordnandet av småbarnspedagogiken. Om det är frågan om småbarnspedagogik som ordnas av en privat serviceproducent fattas beslutet på förslag av serviceproducenten av den kommun där verksamhetsstället inom småbarnspedagogik finns. Om småbarnspedagogiken för barnet ordnas som köptjänst fattas förvaltningsbeslutet av den kommun som har ansvaret för anordnandet av småbarnspedagogiken. På motsvarande sätt ska en kommun som har beviljat servicesedel fatta ett förvaltningsbeslut om stöd. Om vårdnadshavaren skaffar småbarnspedagogik med stöd för privatvård i enlighet med kapitel 9 i lagen om småbarnspedagogik uppkommer ingen skyldighet för kommunen att anordna småbarnspedagogik för barnet i enlighet med 6 paragrafen i lagen om småbarnspedagogik. I detta fall fattas förvaltningsbeslutet av den kommun där verksamhetsstället för småbarnspedagogik finns på förslag av producenten av småbarnspedagogik. Använder rättigheter för uppgifterna om stöd. Använda rättigheter för uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken kan endast beviljas kommuner och samkommuner. Privata serviceproducenter kan inte beviljas använda rättigheter för uppgifterna om stöd. För att föra in uppgifter om stöd i Vardas användargränssnitt måste den som för in uppgifterna ha separata användarrättigheter.
vardag registrerare av uppgifter om stöd. Och vid överföring med systemintegration ska man försäkra sig om att tjänsteanvändarnamnet har nödvändiga användarrättigheter. Vardag uppgifter om stöd tjänsteanvändare. Läs mer om användarrättigheterna för uppgifterna om stöd på sidan användaradministrationen i Varda. 1. Varda läsare av uppgifter om stöd. Med den här användarrättigheterna kan man läsa uppgifterna om stöd som ges inom den egna organisationen i Vardas användargränssnitt. Användarrättigheten kan endast beviljas på aktörsnivå och kan endast beviljas en kommun eller samkommun. 2. Varda registrerare av uppgifter om stöd. Aktörer som för in uppgifter i Varda via användargränssnittet. Med de här användarrättigheterna kan man lägga till, redigera och läsa uppgifterna om stöd som ges inom den egna organisationen i Vardas användargränssnitt. Användarrättigheterna kan endast beviljas på aktörsnivå och kan endast beviljas en kommun eller samkommun. 3. Varda huvudanvändare, kommun. Kommunens Varda huvudanvändare kan ha läsrättigheter för helheten med uppgifter om stöd som ges inom småbarnspedagogiken. 4. Varda uppgifter om stöd, tjänsteanvändare, aktörer som för över uppgifter till Varda med systemintegration. Användaren har rätt att lägga till och redigera uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken. Administrationen av användare av uppgifterna om stödet. Det är möjligt att ansöka om användarrättigheter för uppgiften om stöd i sina egna uppgifter på samma sätt som andra användarrättigheter i Varda. Kommunens Varda huvudanvändare godkänner ansökan om användarrättigheter för uppgifterna om stöd. Det är dock inte möjligt att bevilja användarrättigheter till sig själv. Och användarrättigheterna är i kraft högst ett år i taget. Illustrerade anvisningar för att ansöka om nya användarrättigheter finns i Edun Wiki. Om uppgifterna om stödet kommer att föras in av en person som ännu saknar användaruppgifter för studieinfo ska kommunens Varda huvudanvändare bjuda in personen enligt anvisningarna i Edun Wiki. Hur förs uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken in i Varda? Olika sätt att föra in uppgifterna om stöd. Uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken kan föras in i Varda antingen med systemintegration från ett system som småbarnspedagogikaktören använder eller i Vardas användargränssnitt. När det gäller uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken är det möjligt att integrera ett datasystem i Varda. Uppgifterna om stödet utgör alltså en separat informationshelhet. Uppgifterna om stödet måste inte alltså komma från samma system som till exempel uppgifterna om småbarnspedagogiken. Detta innebär även att även om uppgifterna om småbarnspedagogiken förs till Varda med systemintegration kan uppgifterna om stödet föras in via användargränssnittet. För att föra in uppgifter om stöd i Vardas användargränssnitt måste den som för in uppgifterna ha separata användarrättigheter. Varda registrerare av uppgifter om stöd och vid överföring med systemintegration ska man försäkra sig om att tjänsteanvändarnamnet har nödvändiga användarrättigheter. Alltså Varda uppgifter om stöd tjänsteanvändare. Läs mer om användarrättigheterna för uppgifterna om stöd på sidan användaradministrationen i Varda.
om uppgifterna om stöd som ges inom småbarnspedagogiken har förts in i Varda med systemintegration kan det dock inte redigeras i användargränssnittet och vice versa.